Välkommen tillbaka till min YouTube-kanal. Idag så ska jag visa er hur man får sånt här svall. Jättefint Hollywood-hår. Mycket volym och fina lockar. Och det bästa av allt, det är så enkelt. Och inte alls komplicerat att göra. Det tar inte särskilt lång tid. Du gör ena delen och så sminkar du dig och så gör du andra delen. Och all in all så borde du vara superglammad på typ max en timme. Och vad är då den här magiska grejen? Jo, jag ska visa. Det är en sån här värmespolar. De värms upp i den här. Och sen rullar man upp dem i torrt hår. Företrädesvis med lite produkter och sånt. Och sen får det sitta, verka, svalna och sen plockar man ut dem igen. Och sen har du liksom super glamorous hair. Love that. Så sjukt bra grej. Den här är från Babyliss Pro. Fattat, jag fick den i födelsedagspresent av David. Och jag hade liksom inte ens önskat mig. Alltså han känner mig så sjukt väl. Oj. Så den, det blev någon liksom liten fjol där som... Så att det här är en investering. Och fixar du håret så har du typ snyggt hår sen i liksom. Fixar du håret på söndag kväll så har du snyggt hår i liksom hela veckan. Och sista veckan får du ha torrschampo och en snygg knut. Men alltså du har ändå snyggt hår. Så stay tuned så visar jag mer. Nu är vi redo att köra. Jag ska visa hur man får sån amazing volym som jag hade precis. Så att vad jag har gjort är att jag har tvättat håret. Och då har jag använt mig av det här. Biotin and Collagen Shampoo och Conditioner från OGX. Och det här ska då göra tjockare, mer voluminöst och bouncya hår. Passar alla hårtyper. Och så står det så här. Immerse your skinny strands in this super volumizing formula to help create fuller looking shiny hair. Okej. Okay. Så att jag tvättade med det. Och toppen. Jag älskar ju OGX. Oh, lite kokosdoftaktigt. Men inte helt kokos. Älskar det. Sen. Så vad jag ska göra nu. Är att jag ska ta den här Root Boost Spray. Den ser ut så här. Oj, där. Som då ska liksom lyfta rötterna. För mitt problem är att jag har väldigt fint hår. Men jag har mycket. Så att det blir lätt väldigt platt. Så att jag behöver liksom allting som kan ge volym. Så jag liksom går lite crazy med detta nu. Så. Åh! Doftar underbart. Så. Masserar in det ordentligt. Och sen tar jag den här i samma serie. Och det här är en amplifying lotion som då ska... bättre. Skydda dina hårstrån men samtidigt hjälpa till att göra den här volymen. Så man pumpar ut lite grann. Typ så. Och sen med det i hårstråna. Nu ska jag föna håret och det tänker jag att du kan göra utan att jag måste guida dig. Så att nu snabbspolar vi lite grann. Så, alltså produkter... Vad händer här? Så, produkter kan ju bara göra så mycket tycker jag. Jag tycker ändå att jag fick en fin och bra volym av detta. Jag behöver egentligen gå till frisören. Det är liksom det som är the truth. Men
Så utifrån vad produkter kan göra på mitt tunga hår så är jag nöjd. Det som händer nu, det är att nu kommer vi liksom till where all the magic happens. För att det här liksom inte ska bli en evighetsfilm så kan jag liksom inte låta er titta på när jag sätter in varenda spole. För att i och med att jag har så himla mycket hår så behöver jag använda nästan alla de stora och medelstora rullarna. För jag tänkte jag ändå snabbt skulle visa. Och det är ju att den absolut största ser ut så. Den varma nu. Det minsta ser ut så. Ju större rulle, desto större blir din lock, desto mer volym får du. De här små blir, gör en tajtare lock liksom. Jag brukar, nu gör jag ju det mest för att få liksom svall, inte lockigt. Så att jag gör de största och de näst största och kanske någonstans att jag tar de vita. Men de gula som är de smalaste, de använder jag nästan aldrig. För att jag... It's not the look I'm going for, you know? Okej. Man har då sina värmespolar. Sen får man, när man har köpt den värmespolen som jag har... Alltså alla funkar ju på samma sätt. Men det är liksom olika metoder. Eller olika tillbehör. För att vad jag har fått är att jag har fått metallklämmor. Blå färg på blå spole. Eller såna här. Where do you go, little bugger? Hello. I'm back, y'all. Okej. Och jag brukar använda lite olika. Men idag så ska jag använda de här, tänkte jag. Och om de inte räcker till så får jag använda de metallhiskorna. Så du tar din lugg. Mittensektionen så här. Borstar igenom den. Sen tar du en spole. Kanske att jag också vill ha med den lilla där. Så. Och sen, nu får jag huka mig lite. Så rullar du in topparna under till. Och sen akta fingrarna för det är väldigt varmt. Rullar du upp det på skallen. Så här. Så tar du din klämma. Så. Så sitter den där. Sen fortsätter du. Nu gör vi hela den här mittenraden. Samma teknik. Och denna gången tar jag en blå. Alltså det finns ju ingen direkt vetenskap i hur man gör detta. Jag kan väl säga så här att det kan översta hårlagret kan med fördel vara lite mindre. Därför att du vill att det undre hårlagret ska vara av en ja, nu är det så högt som ni ser inte, men jag rullar in. Ni vill att det alltså hårlagret under det översta ska vara ganska voluminös. Så då blir det ännu lite volym där. Och anledningen till att jag tar den största i luggen. Det är för att jag tycker inte det är så snyggt när luggen består av en väldigt tight lock. Ja, det är lite all over the place detta. Men då blir det liksom mer en schvung snarare än att det hänger som en sån lock liksom. Nu har jag gjort mitten av huvudet och då tar vi en sidolugg. Och de här rullade vi ju bakåt. De här ska vi rulla åt sidan. Det däremot är lite mer teknikigt. Därför att det är det som avgör hur lockarna sen faller. Och runt ansiktet så är det snyggare om lockarna går bort från ansiktet. Nu är jag resten av håret och snabbspolar.
Så, nu har jag rullat upp hela håret. Jag tänkte jag ska snurra så ni får se. Så. Och nu är det jättevarmt så att jag ska gå och göra en kopp kaffe och dricka den. Och när det är klart så har de här svalnat och då kommer jag tillbaka. Så, jag är tillbaka. De här har torkat, eller svalnat heter det. Så vad man nu gör är att man, jag jobbar mig bakifrån och nerifrån och liksom uppåt. Så att de här tar vi sist. Och det är bara för att jag inte vill att lockarna ska trassla in sig varann. Så att på slutet så fick jag använda de här knäpperna för att jag fick slut på de svarta klämmorna. Men vad man gör är att man... Boing! Titta! Perfekt alltså! Jättefint! Så. Sen ska man ju också komma ihåg att de här lockarna blir ju sjukt liksom bounciga, men de hänger ju ner sig lite sen. Och det här gör man ju inte för att man vill ha liksom krulligt hår, utan det här gör man ju för att man vill ha volym framför allt och liksom lite schyssta lockar, lite svall. Så! Alltså, jag är super impressed med kvaliteten på de här hårprodukterna. För sanningen är den att jag hade inte i rullarna kanske fullt så länge som jag brukar. För jag brukar rulla upp och sen brukar jag sminka mig under tiden. Men vi är inte klara. För nu är det liksom, nu ser ni att det är jättefin volym här uppe. Framförallt i liksom kronan. Men jag tycker om att skaka ut lockarna lite. Så tycker jag om att liksom släta ut det lite. Och sen puffar vi liksom upp det underifrån istället. Så, någonting sånt. Ja, värmespolar, det är verkligen the bomb. Och jag måste säga att jag är riktigt nöjd med hårprodukterna. Jag fick ju skickade dem till mig för att testa. Skulle aldrig få för mig att ge en oärlig recension. Men jag tyckte det blev riktigt bra volym alltså. Titta. Sådär, det var allt för mig idag. Hoppas du gillar den här videon. Se till om du vill ha någon annan video. Jag har ju mest gjort skönhetsrelaterade videos. Men jag kan ju alltid göra en snackig video istället om du har något ämne som du vill att jag ska prata om. Eller någon, ja, vad som helst egentligen. Terapistund. Nej, men om du vill att jag ska prata om feminism eller böcker eller mitt liv eller frågor och svar. Alltså vad som helst. Så det är bara till att säga till. Så tack så jättemycket för att du tittade. Ha en fortsatt trevlig dag. Och glöm inte gilla, dela och kommentera. Tack så jättemycket. Hejdå!